Ja, det när där katten var är borta så ramlar råttorna på bordet. Eller så dansar råttorna på bordet. Ja, men det där var roligare än det här barnprogrammet tycker jag. Tycker du det? Ja. Två, det där var faktiskt kul. Halvpackade det var inte clown. I nivå med Jackass och de här MTV, Dirty Sanchez och allt vad det heter på MTV. Viva la Wild Boys och allt där. Men det var lite anspråk på det, men det var för de riktigt små barnen. Ja. Så det där det var lite, så här, lite ensamma hemma nästan. Kommer du sett en film med Macaulay Culkin? Föräldrarna är borta. Woho! Liksom. Det var den känslan. Du, vad tycker du om reklam? Jag tycker det är kul med reklam. Har du sett reklamen för Sony med studsbollarna i San Francisco? Ja, den är väldigt vacker. Vet du vad? Vi har faktiskt fått tag på en av aktörerna i den här filmen. En av studsbollarna, givetvis. Johan heter han. Han bor på Gärdet. Tack. Vad gjorde du av kolan? Johan Janrell, alltså en av huvudaktörerna i våran... Johan Holmberg, Mattsson, förlåt, hette han. Jag hänger inte med. Och så bodde han i Täby, inte på Gärdet som jag sa. Det är inte en siffra rätt idag, Molle. Vad håller jag på med? Jag börjar tappa skärpan. Du snackade förut om att du ville bli programledare på ZTV. Mm. Hur kommer alltså, det sig? Det var ju framförallt när jag var yngre som jag ville det. För det var det coolaste man kunde vara liksom, inom ungdomskultur och vara det. Så att det handlar mer om att jag vill ha ett komplett CV. Mm. Jag har gjort Melodifestivalen och jag har gjort två starka dokusåpor. Mm. Men jag har inte varit programledare på ZTV. Det beror på att jag fick rampfeber när jag var där på audition. Och det har jag aldrig fått. Tunghäfta ja, men det är så här riktigt. Jag kunde inte få ut något ljud ur munnen. Liksom. Jag bara... Fan vad konstigt. Det var, jag är inte direkt blyg av mig sådär. Nej, det märker vi så här. Det går jättebra. Så att, jag var helt chockad. Och sen såg jag de som kastade här på ZTV. De hade så höga förväntningar. Och tänkte, den där unga lilla killen, det var jättelänge sedan. Han är rolig, han ska vi ha typ. Och man bara såg hur ansiktena på dem bara föll ihop på hela leden. Liksom. Och de bara, vad gör han? Och de bara, ja nu är det så här målet, vi måste ta någon som... kan hoppa in direkt och ha lite mer vana. Mm. Och, man såg att de var besvikna. Mm. Men de var inte lika besviken som jag var. Nej, det kan jag tänka. Men jag har jobbat där en stund och när jag slutade där så snodde jag med mig ett par band från den ryska versionen av ZTV. För det finns nämligen i Ryssland också. Vi kikar på hur det kan se ut på ZTV i Ryssland. Cool. И наконец первое место ВСТОП 20. ZTV i Ryssland, Molle. Riktigt är det någonting stenhårt. Såg du hon, den tjejen, programledaren eller vad hon var med? Ja. Röd t-shirt och röd keps. Alltså, Rysslands hon såg Malin Hallberg, hon såg ut som en mangafigur. Ja. Jag vet inte vem Malin Hallberg är. Nej, det var ZTV Sveriges motsvarighet. Okej, okay, ja. Om man så vill. Fast hon var nog vassare än ZTV Sveriges. För det där såg ut som en riktig liten seriefigur. Alltså hon var helt otrolig. Såg du den här killen som hade den här röda CCCP-t-shirten? Han var faktiskt på studiebesök i ZTV Sverige. Och det visade sig att han är inte dvärg, men han är väl 1,25, 1,30 lång någonting. Jättekort. Och så hade han med sig någon stor jävla gorilla där i den här vanheden. Säga, man måste säga small people enligt Bad Santa. Men han var ju inte det. Jo, small people, det är så sjukt. Har du sett Bad Santa? Ja, det har jag gjort. Usch. Det är när de är packade där och... Man blir lite illa berörd av filmen nästan. Nej, jo, jag blev det är en komedi. Det var en komedi, men trots det blev jag lite illa berörd. För att de skämtade med dvärgar? Nej, det tyckte jag var kul när de skämtade med dvärgar, men det var lite väl depraverad och degenererad i sitt sexuella uttryck. Alltså. Det var för mycket för mig. Vilken ordentlig överanalys av en halvtaskig julkomedi. Jag blir alltid beskylld för att göra ordentliga överanalyser. Det spelar ingen roll om jag äter ett knäckebröd eller dricker juice. Jag liksom bryter ner minsta beståndsdel och analyserar. Du tänker för mycket, Molle. Gör du inte det? Jo, jag tänker väldigt mycket. Ja. Det gör jag. Å ena sidan och andra sidan. Men å andra sidan har jag en av de bästa böckerna uppstått på grund av det här tänkandet. Så Vilken tänker du på då? Nej, men jag håller på med två böcker då. Snöfrostens barn, den är inte dålig om jag säger så. Jag är väldigt stolt och lycklig och glad över vad jag åstadkommit. Mm, det är mycket större än att vinna dokusåpor och vara med i Melodifestivalen. Ja, men det känns att det är verkligen på riktigt. Och det är så här, alla människor har en anledning att de finns på jorden och de här liksom klyschorna som finns. Men min anledning är författarskapet.
Mm. Och det är inte så många som vet det om mig, men nej, så är det ju, definitivt. Saker du inte visste om Olle. Du, i veckan, eller igår till och med, så hade Ett herrans liv premiär på Femman. Mm. Filip och Fredriks nya talkshow. Mm. Kort klipp. Du, vi såg ju precis att precis innan de gick i målgång här så åkte de precis utanför dig, utanför din port. Mm. Såg du det här? Alltså, de åkte utanför min, det är alltså min tjejs lägenhet som hon, ja, det är inte klart. Min lägenhet. Nej, du bor inte på Östermalm. Nej, jag har ingen jättevåning på Östermalm som nej, du är från Rönninge, var det inte det? Ja, jag är ute från Rönninge, ja. Bor på landet. Oftast bor jag hemma hos farsan, ska jag säga. Ja. Ute på i förorten eller nästan snudd på landet? Det känns mer än landet än förort, tyvärr, för jag gillar förorten mycket. Jag tänkte slänga upp, i och med fiaskot med 500-ingen här, så min plan var att jag skulle sen addera på en tusing och försöka igen. Och sen kanske mot slutet då dra upp ett sista bud som skulle vara 1500 spänn. Mm. Men för att klippa av mitt hår? Ja. Nej, men jag blev erbjuden typ 95 000. Men då var det inte direkt sen TV? Nej, men alltså... Nej, men jag måste... Det är skit i det, vi ska inte hetsa dig. Vi erbjöd dig 1500 spänn, du tackar nej. Din förlust, tycker vi. Ja, min vinst, kan jag säga. Nej. Hörru, du har gjort en platta. Ja. Du har mer än. Mm, nu ska vi då spela i en liten skön bandare min musik. Mm. Tryck på här. Vi ska se hur man gör då. Får du en play-knapp där? Den här låten är ju då, den handlar ju om mitt husdjur som är en isbjörn som jag går runt med ett koppel. Ibland är du väldigt konstig, Måne. Ja, tack. Isbjörn i ett koppel. Hörs det ut i tittarna det här? Ja, för fan. Via den här, eller? Ja, definitivt. Nej, du, jag passade först ut genom den, sen in genom. Ja, jag går ifrån här, ut här, in där och i den, och sen ut i eten. Fråga mig inte hur fan det funkar med det. 100% digital kvalitet, eller? Vad har du gjort med rösten? The autotune. Autotune. Nu kommer refrängen. Det här låter precis som E-Type. Ja, alltså det där är ju, det ska ju låta lite som tecknad film och det, texten handlar ju om Aqua. Ja, det är det stuket. Mm. Jag har ju mer liksom, jag har ju annan Eurodisco också. Nu vet jag inte hur man sköter den här. Kanske stegar med någon knapp där. Ja, det finns ju. Det här är lite mer seriöst då, eller vad man ska säga, om det ska vara radio-edit. Helbilden, får vi helbilden här nu? Hur är videon liksom? Sen får du sänka lite här sen, mot en burken. Ja, men det sen kommer jag in där. Kommer du släppa den här plattan alltså för försäljning eller? Den här plattan är en promotionplatta för min bok. Ja, berätta om det. Hur kan du släppa en skiva för att promota en bok? Det fattar inte jag.